Hej och välkommen till Backmans Garage. Om du är ny på kanalen så kan jag berätta att här gör vi mycket gör-det-själv-videos för Volvo 740, 940 och V70 framförallt. Men vi gör även lite större grejer som det här projektet när vi ska stoppa i en turbomotor från en V70 i en 740 GL. I detta avsnitt så åker vi hämta bilen. Det var inte riktigt läge att filma själva försäljningen och så. Det var väldigt trångt och så vidare. Men jag lägger upp det materialet. Jag filmade på vägen dit och på vägen hem. Sen tar vi in bilen här och vi tar en lite närmare titt på vad det jag har köpt. Bilens skick är förvånansvärt bra. Inredningen är hel och fin och komplett. Karossen är jättefin. Det är lite småbubblor i skärmkanterna bak. Men det märks tydligt att det inte har varit många och skruvat på den här bilen tidigare. Vilket ofta är fallet med 740. En av de negativa sakerna jag har uppmärksammat är att lacken är väldigt dålig. Den är matt, ovårdad och trött. Och det har polerats igenom flera ställen. Här är ett av dem, vilket är ganska allvarligt. Det har gått ända ner till grundlacken och det finns ingenting man kan göra åt det här egentligen. Utan det är en hel lack på hela bilen som gäller. Visst, det är lite tråkigt det här med lacken, men det är en 30 år gammal bil. Den är dessutom röd, den har ingen klarlack. Det är många som har varit påpolerat på denna. Och även om, säg att det inte hade varit genompolerat, så hade det ändå varit en 30 år gammal lack. Och jag kommer aldrig få upp den glansen jag vill ha ur en sådan gammal lack. Så att en omlackering är nästan oundvikligt. Så att det gör inte så mycket egentligen. Det viktigaste är att det är inte rostig helt enkelt, att skärmkanterna inte är helt upprötna, för då börjar det bli mycket jobb. Den här bilen är väldigt, väldigt fin. Dörrarna under är helt hela och fina. Det är ingenting i framskärmarna ens, det är bara små bubblor i bakskärmarna. Så att lacka om den här blir lite av en piece of cake, är väl okej kanske, men ja, det blir ju betydligt lättare än om den hade varit rostig och bucklig. Vi kör ett litet hopklipp nu så kan ni själva bedöma om bilen var bra köp eller inte. Det var allt jag hade idag. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att kommentera här nere vad ni vill se i framtiden. Hur vill ni att slutprodukten ska se ut? Vilken front, vilka fälgar och så vidare, så kan jag sitta och tänka på detta fram och igenom här. Ha nu en fortsatt trevlig vecka så syns vi i nästa klipp. Hej!